Tjoho, nu är jag här för att prata om vad jag ska egentligen prata om. Och det är lika nervöst den här gången. Ja, Snorrefestivalen. En liten live rollspels friform kortfestival i november i Stockholm. Vi är på en skola och spelar spel hela helgen. Så typ live rollspel, blackbox live. Vi har inga blackbox tyvärr, men sånt. Så det är vad vi gör. Vegetarisk mat, ja, mysigt. Kom och spela spel en helg med oss. Vill ni vara med och bidra med de här spelen? Gå in och läs under den där adressen. Och skicka in en idé innan sista mars så är du med. Så, vi har nämligen när man öppnar anmälan så får man välja vilka snarare man ska gå på. Så därför måste vi ha in dem i tid. Så. Och... vi har också, till skillnad från prolog, så är det så att vi vill ha scenarierna nedskrivna så att de kan hamna på vår hemsida där sen. Och så kan man ladda ner dem och spela. Så om ni känner så här, vad är det här för typ av scenario? Kan ni gå in på vår hemsida och hitta ett och ladda ner och läsa så här? Ja, först workshopsen går till så här, så gör man så här, okej. Jag tror vi har faktiskt över 100 scenarion där nu, vilket är ganska häftigt. De är extremt dåligt sorterade, men leta upp något ni gillar. Så känner ni att ni sitter en lördag kväll och bara, vad ska vi göra? Gå in och spela ett scenario, minilive eller något som tar mellan 2 och 4 timmar. Och sen dyk upp i november som är liksom liveårets epilog och spela lite scenarion och gråt med oss i Stockholm.